Ja, Selina, Faction Prodigy 2 har du testat och du sa här innan kameran startade att den är lite svår att beskriva. Men du kan i alla fall göra ett försök. Vad tycker du om de här skidorna? Ja, men jag tyckte ändå att det var kul. Det är ju väldigt mjukt i backen idag och det var roligt. De är ju ganska lekfulla. Men jag som kommer från racing så har ju lite svårt för de här. Kändes det lite mer som en parkgibbig skida? Har jag förstått det rätt då? Ja, men det tycker jag. Jag tror att du skulle gilla de här. Jag får ut och köra dem sen. Ja, exakt. Men hur känns liksom flex? Är de mjuka då? Eller känns de mjuka, hårda? Jo, men alltså jag tycker ändå att de är lekfulla, men de var hårdare än jag trodde. Men ja, jag tycker ändå man får bra gensvar på dem. Hur funkar de att ligga på skär och bränna på i pisten då? Ja, men bra med lite fladdriga tycker jag. Men jag vet inte om de är lite långa för mig också. Men ja, lite svårt. Ja, men en hårdare parkskida. Ja. Funkar det som en beskrivning? Ja, men det tycker jag. Det låter bra. Vad får den här hårda parkskidan för betyg då? Den får 3 av 5. Tackar vi för det. Ja, Petrea, du ska recensera den här skidan som är lite svår att uttala, tycker du. Kanske är för att det är sista dagen på ett skidtest här. Men Faction Prodigy 2. Snyggt. Vad tycker du om den? Nej, men alltså, för mig så blir den lite mittemellan. Den blir lite för hård för att vara liksom den lekfulla skidan den är tänkt till. Men det är också, jag är inte världens tyngsta skidåkare. Så att jag tror att det hänger lite mer på det liksom. Vad gjorde den bäst då? Går det att säga? Ja, men jag skulle ändå säga så här: leka lite, hålla till lite i pistkanten, latcha lite på lite, liksom, försöka hitta lite knallar, lite hopp. Det gör den nog bäst. Gick du att testa den i hög fart? Hur upplevde du den där? Var den fladdrig eller stabil? Nej, men alltså, jag testade ändå. Det är mjukt idag, så det bidrar ju också till att det är lite lättsvängdare liksom. Men alltså, sköna, lugna mellansvängar så gick det jättebra. Ja, då kändes den trygg och stabil liksom. Men jag är lite för lätt för dem. Jag förstår. Vilken typ av skidåkare skulle du kunna rekommendera den här skidan till då? Men jag skulle säga att någon som gillar att åka lite överallt på berget, som har en liksom lekfull åkstil, de skulle nog tycka att de är liksom lite gibbiga. Skulle tycka att den här var jättehärlig. Och kanske lite tyngre åkare? Lite tyngre, precis. Kanske snarare då man får klassificera det, men en kille än en lättare tjej liksom. Och vad får de för betyg? Men just för att jag tror att väldigt många hade gillat dem, så får de en 4. För att jag kände ändå potentialen i skidan, även om den inte var perfect match för mig. Tack så mycket för det. Och glöm inte bort att prenumerera på Freerides YouTube-kanal naturligtvis. Ja, då står jag här med David från Faction och ett par Prodigy 3. Men vi har ju provat den som heter Prodigy 2. Men precis. Berätta, vad är det för skillnad egentligen? Ja, men egentligen den enda skillnaden på 2:an och 3:an är ju midjemåttet då, som blir bredare. Så är det ju rätt av på Factions line-up att ju högre nummer desto bredare midja. Annars är det samma typ av... Egentligen 2:an och 3:an är ju väldigt lik i egenskaper, uppbyggnad så att säga. Hela Prodigy-serien är ju en All Mountain Twin Tip-serie egentligen. Och går man från 0-1 som är rena pipeskidor till 2-3, 2:an som kanske är den mest allround skidan om man vill ha en skida både för backe, park och lite all mountain då kan man säga. 3:an som vi håller i här blir ju lite mer åt all mountain hållet, backside park country då, så att du får med hela spektrat i den då. Men 2:an som ni testade är ju den vi säljer mest och kanske den mest allround i Prodigy-serien då.
Och hur bred är tvåan egentligen då? Tvåan är ju på 98 mm där och sen har du ju ytterligare 10 mm i trean då. Så att, ja. Och om jag har förstått det rätt så är årets design på tvåan detsamma som den vi står med här. Och det är lite därför den är med här i bild. Det var därför vi switchade där, ja. Så att det är årsmodellsmässigt bara en designförändring mot föregående år då. Just det. Precis. Ja men härligt. Sen har du ju faktiskt smugit med en till spännande grej här som du gärna kan få berätta lite om. Precis. Företaget bakom Faction som heter Full Stacks då har ju jobbat 5 år här nu med att få fram en bootslinje, så att nu smyger lite pre-launch i år på Phantom Boots, och den stora lanseringen blir ju inför säsong 24-25 då. Så Phantom är ju ett nytt pjäxmärke på marknaden, och i dagsläget så är det 2 modeller. En parkpist eller väldigt mycket park, och en freeride-pjäxa egentligen med gåläge och pin då, så att säga. Hela tanken bakom Phantom är att använda väldigt mycket recycling, och så därav att de är svarta. Man använder upp till 30% återanvänd plast, och när man maler ner det så blir det ju svart. Och det blir lättare att färga om gammal plast svart. Och allting är skruvat, ingenting är nitat. Man ska kunna byta alla delar, både plös och spännen. Och sen är det en väldigt speciell liner också som är som en appresko. Du kan ta på dig och gå i linern på väg till och från backen och så vidare. Så att, ja, men det blir lite spännande. Det är en liten snackis, speciellt inom parkvärlden. Den blir ju i det högre prissegmentet, och en schysst progressiv parkpjäxa det här. Helt klart, så det blir spännande. Ja, det blir spännande att se om vi får se mer av det i framtiden. Precis. Ja, men tack så mycket så länge. Gött.